Tingsrätten ska nu överlägga i målet. Tingsrätten har nu överlagt och kommit fram till att eftersom Mufasa inte hade något äktenskapsförord till någon av dessa pumor, så kommer det hela dödsboet att tillfalla Scar. Är det någon som har något att tillägga? Det är Håstad, heter jag. Sa han Båstad? Nej. Torgny Håstad heter jag. Doktor, docent i process- och civilrätt. Professor i civilrätt vid Uppsala universitet. Ordförande i Svensk turistförening. Och inspektor vid juridiska föreningen vid Uppsala universitet. Samlar på fina frimärken med motiv av döda och utrotningshotade djur. Brukar extra knäcka på posten under Alla hjärtans dag. Och lägger till för egen del. De skriver ju så dåliga romantiska brev så jag tänker jag kan lägga till lite själv, så att säga. Kom ihåg nu senast, han där Westling, Daniel heter han, skrev ett brev till Victoria. Skrev så här: Vickan, jag pallar inte längre. Jag orkar inte med din dyslexifamilj och berget i hakan. Det tyckte jag inte jag var så roligt. Jag inte så romantiskt heller. Så jag lade till för egen del. Och skrev så här: Kära Victoria, vill du gifta dig med mig år 2010? Din egen gymkotlett. Ja, allt detta och mycket mer kan ni läsa om på min egen blogg. Torgny the man, blogspot.com. Men Torgny, du får ju vänta tills ärendet kommer upp i HD. Men alltså, kolla. Så här är det. Kom igen, uppåt. Borde lära sig att doma massa. Kort och konsist är alla kör. Domar utan tillägg tog jag dör. Svenska jurister säger och lär. När Torgny fan på sitt feta besvär. Och där håller alla på slåss. Precis idrar många med bara en bas. Ah, kom igen, ge mig allt jag vill ha. Långa domar och alla rå. Tillägg i domen. Domas finns med ord. Skriva mycket och ingen mycket i livet. Thank you.
Som ett tillägg, H som i Håstad, spruta champagne i ett stekigt Båstad, Tony Håstad representing. Kraven som finns i ärvdabalken. Utan det räcker med endast att de har uppkommit muntligt eller under nöd. Men nu återgår vi till frågan huruvida Mufasas borgenärer har rätt att återvinna det guldsmycke han gav till sin senaste partner. Ja, jag vill tillägga för egen del att de här traditionsprinciperna är så mycket 60, 70 och 80-tal. De har helt spelat ut sin roll som en gammal mockarest. Helt out of fashion, så att säga. Ja, är det 13-sparken 26-9? Proposition 1980-96, ja. De var ju lite galna på det glada 80-talet som får högsta domstolen när de så känner för det. Och de skulle tycka det var trevligt. Avgöra mål via Dance Battle! Jag vill, och det är bestämt, tillägga för egen del. Gorsen har rätt!